Flera nya misstänkta för bilbränderna i Västsverige. Nu vill polischefen i Göteborg att de kriminella portas från sina egna bostadsområden. Hör honom direkt i Aktuellt. Får man störa politiska torgmöten för att man ogillar talarens åsikter? Debatt mellan Ung Vänster och Sverigedemokraterna. Första tentamenstillfället så är det ungefär ofta 50% som blir underkända. Antagningskraven för de som ska bli lärare är så låga att många har svårt att klara av utbildningen. Ansvariga ministern Anna Ekström i studion. Ja, välkomna till kvällens Aktuellt som alltså allra först ska handla om bilbränderna. Ja, 6 personer är nu misstänkta för inblandning i bränderna. Strax är biträdande polischefen i Region Väst med här i Aktuellt, men allra först så ska vi till Göteborg. Den här nya videon visar några av de anlagda bränderna som under måndagen skakade flera bostadsområden i Västsverige. Vi är poliser, de sa. Pensionären Sten Cederqvist håller i kameran när han tillsammans med sin hustru bevittnar dramat från balkongen i Västra Frölunda. Någon form av terrorism är det. Människor som åstadkommer såna här saker och åstadkommer lidande för andra människor. Och de njuter av det, tror jag. 2 personer i 20-årsåldern har anhållits misstänkta för inblandning i bilbränderna som rubriceras som mordbrand. En tredje person har enligt uppgift till SVT gripits av turkisk polis efter bilbränderna. 2 av dem förekommer i belastningsregistret och är skrivna i området kring Västra Frölunda. Det florerar många olika spekulationer om motivet till de anlagda bränderna. Och en hypotes som flera lyfter fram är att det skulle vara ett beställningsjobb för att det var för organiserat. Men enligt åklagaren är det en av flera teorier som man utreder. Advokat Mia Sandros försvarar en av de misstänkta. Min klient förnekar brott. Han menar att han inte har någon inblandning i detta överhuvudtaget. Men sen kan det ju vara så att de inte presenterar allting för oss i det här läget och det kan jag ju så att säga inte uttala mig om, men det som jag vet så känner jag att han borde nog släppas ut. Ja, Robert Karlsson, biträdande polischef i Region Väst. Vad är det senaste när det gäller antalet misstänkta och gripanden? Ja, det är som ni säger, inslagen är här. Vi har 3 stycken som är anhållna. 2 som sitter hos oss och 1 som är i Turkiet. Sen har vi gripit ytterligare 3 personer, men de är släppta av lite olika skäl. Så att det är det läget vi har precis just nu. Mm. Men är det så att misstankarna mot de 3 som är släppta ändå kvarstår, eller? Ja, misstankarna kvarstår och jag har inte hört några förändringar här under kvällen. Så att det är min uppfattning i nuläget i alla fall. Mm. Vad är din bild då? Alltså, varför gör de det här? Vad har de för motiv bakom det här? Ja, ett av motiven skulle kunna vara att vi jobbar mycket med förtroende och jobbar mot allmänheten, relationsskapande verksamhet. Och det är klart att när vi får tillräckligt bra relationer med boende i de här områdena så blir det mycket svårare för de här att begå brott öppet på det viset som de är vana vid. Och då kan det här vara ett sätt att skrämma till tystnad och vidta åtgärder för att kunna fortsätta sin brottsliga verksamhet. Men det finns flera teorier i det här. Vi får se vad utredningarna visar. Mm. Men du, är det din bild att de här killarna går ut på eget bevåg eller är det någon som beordrar dem till att gå ut och göra det här? Alltså, min uppfattning är att de här strukturerna är ganska hierarkiska. Det finns ofta ledare i de här konstellationerna, gängerna. Det kan vara större gäng och på olika ställen och så vidare. Men min uppfattning är att de leds ofta av någon centralfigur eller några centralfigurer. Mm. Så din bild är att det här är beställt så att säga? Beställt, det kan inte jag svara på. Vi kan konstatera att vi fick ett stort antal bränder, bilbränder inom loppet av en ganska kort tidsperiod. Och utifrån det så känns det ju lite märkligt om det inte skulle finnas någon form av samordning. Men vi har inga bevis och ingenting som där vi kan säga att det här och det här tyder på det mer än just det här tidsmässiga sambandet och att det är på så många olika platser samtidigt. Mm. Hur kommer det sig att ni släpper några som där ändå misstankarna kvarstår?
Ja, det där är ju saker och ting som sker inom ramen för en förundersökning och det är åklagarna som bestämmer det där. Och det kan finnas ganska många skäl att inte anhålla och häkta i de här sammanhangen. Ett sådant är exempelvis ålder. I vissa sammanhang så är det så att den svenska lagstiftningen begränsar möjligheten att anhålla och häkta när det gäller ålder. Men det kan finnas andra skäl. Mm. Du vill ju då att de här unga kriminella ska kunna stängas ute från sina egna bostadsområden och till och med få då 3 månaders fängelse om de skulle bryta mot ett sånt vistelseförbud. Hur tänker du? Jag tänker så här, den här brottsligheten är helt geografiskt utbyggd. Man måste ha ett geografiskt område, ett territorium som man håller väldigt hårt. Där tjänar man på om befolkningen är tyst och rädd och det är otryggt. Då kan man bedriva sin brottsliga verksamhet. När den tryggheten bryts exempelvis, eller otryggheten bryts av att polisen försöker skapa relationer och så vidare, då kan man se sådana här effekter. Då kan man, om man lyckas skrämma genom hot och våld och utpressning och andra brott, skrämma befolkningen till tystnad. Och då kan man sköta sin narkotikahantering i lugn och ro och ha en inkomst på det. Om man kan bryta det, om man kan ta de här individerna ur det perspektivet, så har de inte samma brottsbas och de har inte samma möjligheter. De kan inte nyttja sitt våldskapital. Och det tror jag skulle vara väldigt effektivt. Vi pratar om ganska få individer i varje område. Samtidigt så är ju många av dem som begår de här brotten väldigt unga. Många av dem kanske bor hemma hos sina föräldrar. Så hur rimligt är det att porta så unga människor från sina hem och tvinga dem att bo någon helt annanstans? Vi ska ha klart för oss att det som hände i Göteborg i måndags, det är skapat av under 20 individer. I de här områdena bor det flera tusen ungdomar som behöver rätt förutsättningar för ett bra och ett fortsatt liv. Det bor hundratusentals människor i Göteborg som påverkas av vad de här 20-talet har gjort. Jag pratade med en Lopo-chef alldeles tidigare ikväll och han sa, om jag kunde göra det enligt ditt förslag, Robert, med 20 individer så skulle brottsligheten radikalt gå ner. Och vi skulle få ett mycket, mycket bättre lokalsamhälle. Mm. Tack så mycket för att du var med här i Aktuellt ikväll. Tack så mycket. Förtroendet för partiledarna ökar, om än med små marginaler. Och Moderaternas Ulf Kristersson har högst förtroende. Det visar en ny mätning som Novus har gjort. Rangordningen mellan partiledarna är i stort sett oförändrad sedan juni. Det visar Novus senaste förtroendemätning. Moderatledaren Ulf Kristersson är fortfarande i topp och har ökat med ett par procentenheter. Övriga partiledare får också ökat förtroende med något eller några procentenheter vardera. När vi ser att alla partiledarna går upp, det går att förklara med att det är ett valår. Det börjar bli fokus på att partierna faktiskt vill åstadkomma någonting. Det är inte bara kampen mellan regeringen och oppositionen och vem som har gjort fel, utan man kommer med lite löften. Det är den enklaste förklaringen till det här. Trots att hon inte flyttat sig något högre upp på listan är Kristdemokraternas partiledare Ebba Busch Thor den som ökat sitt förtroende mest med 5 procentenheter. Ja, det är väl kanske den tydligaste uppgången och där är det också att det har kretsat väldigt mycket kring de 3 stora partierna och regeringen. Så att nu har Kristdemokraterna fått mycket större del av rampljuset. Man har fått vara med i flera debatter och det leder också till en ökad chans för ökat förtroende. Idag åtalades en 42-årig man för att ha skickat hotbrev till en rad kändisar och politiker, däribland 21 ministrar. Mannen misstänks också för mordförsök på 4 personer efter att ha skickat en brevbomb till ett företag i Storbritannien. Statsminister Stefan Löfven finns bland dem som mottagit hotbrev från den åtalade mannen. Till Italien nu, där sökandet fortsätter efter överlevande från broraset i italienska Genua igår, då minst 39 människor miste livet. David Boati, vad är dina intryck efter det dygn som du har varit på plats där i Genua? Ja, de 2 främsta känslorna här, det är ju sorg och det är ilska. Folk är förbannade över. Man har vetat länge att den här bron har varit undermålig och trots det så har de nödvändiga reparationerna inte gjorts. Och så har människor ett behov av att samlas, prata, smälta det som har hänt. Bland annat på den här utsiktsplatsen där vi står nu. Här står folk, de växlar några ord, de klappar varandra på axeln och tittar på det som resterna av bron här och försöker förstå det som har hänt.
tanta tristezza e anche per il futuro di questa città che diventa incerto. In che senso? Perché era collegata all'industria, era un nodo importantissimo e non si sa per quanto potrà. Non so, c'ho di parole. Genoas pulsåder har slitits isär. Idag firas Ferragosto, den italienska semesterns höjdpunkt, men staden är i sorg. Arbetet med att rensa upp i bråten och försöka hitta överlevande har fortsatt. Quando troviamo una persona, specialmente se troviamo una persona viva, ci ripaga di tutti i sacrifici che facciamo. Non c'è prezzo al mondo che ci possa gratificare. Nu är hundarna klara och chanserna att rädda fler människor är små. Ma noi da ieri non abbiamo segni vitali che vengono sotto le macerie, questo è un dato oggettivo. Ovviamente questo non esclude ancora la possibilità di trovare persone in vita, è evidente che il tempo che passa non favorisce questa ipotesi. Alla de byggnader som ligger här under den del av bron som inte har rasat har evakuerats. Det finns en oro för att även den delen ska rasa. Den delen av bron som har rasat rasade lyckligtvis mestadels i den här torrlagda flodbädden, alltså inte över bostadshus eller lagerlokaler. Här finns också en ilska. Hur kunde det här hända? Vem är ansvarig? Att den här bron hade problem i konstruktionen har varit känt länge och redan 2009 föreslogs att bron skulle rivas. E tutte le volte che lo percorrevo non nascondo che c'era un po' di inquietudine perché sentivi proprio questo ponte che fletteva quando ti si affiancava un tir o roba varia. Quindi le dico la sincera verità, ora è successo e finché purtroppo poi non succedono queste cose che ci scappa il morto, allora poi si piange le vittime. Ja, David, har det kommit fram något mer som kan förklara vad det verkligen, hur det här verkligen kunde hända? Det har framkommit under dagen flera rapporter och experter som länge har då hävdat att den här bron behövde underhållas eller till och med rivas och byggas om. Sen exakt om det är slarv eller medvetet fusk för att spara pengar, det har inte framkommit. Det här är ju en händelse som verkligen skakar om Italien. Vad tror du att det kommer få för konsekvenser i den samhällsdebatt som väntar nu? Ja, just nu så riktas ju mycket av ilskan mot det företag som driver motorvägarna. Det här är en motorvägsbro som har rasat, som driver motorvägarna här i Italien. Det företaget ägs i sin tur av familjen Benetton som har utsatts för en riktig hatkampanj på nätet idag här i Italien. Och Conte, premiärministern, har gått ut och sagt att det ska bli en rättslig utredning som ska se om någon kan åtalas för den här kollapsen. Men man vill inte vänta på det, utan det ska bli en upphandling och något annat företag ska få ta över driften av motorvägarna i Italien. Di Maio, femstjärnerörelsens ledare, har sagt att om inget privat företag kan garantera säkerheten så är inte han främmande för att återförstatliga motorvägarna. Salvini, som är ledare för EU-kritiska Lega, har gått ut och beskyllt EU för att vara medskyldiga till den här katastrofen. EU som har ålagt Italien med vissa svångremmar och budgetregler som han då menar hindrar landet från att genomföra nödvändiga infrastruktursatsningar och rädda italienska medborgares liv. Tack så mycket, David, för att du var med oss från Genua. Så det här är första mötet. Jag är redan trött på det här. Så här lät det i Luleå häromdagen när Sverigedemokraternas partiledare Jimmy Åkesson blev utbuad och avbruten under ett valmöte. Och frågan är, får man störa politiska torgmöten bara för att man ogillar talarens åsikter? Den här frågan är omdiskuterad och högaktuell sedan Sverigedemokraterna i veckan inlett sin valturné och möts av protester från bland annat Vänsterpartiets ungdomsförbund Ung Vänster. Jag är jätteglad att få vara här i Luleå och få inleda den här turnén på det här sättet. Boo!
Så det här är första mötet, jag är redan trött på det här. Jag tycker det är genuint ovärdigt en demokrati att det ska se ut så här i en svensk valrörelse återigen. Den här strategin från Sverigedemokraternas motståndare att störa valmötena är inte ny. Både inför valet 2010 och 2014 tvingades Jimmy Åkesson avbryta torgmöten. Nu har Vänsterpartiets ungdomsförbund Ung Vänster på sociala medier gått ut med en uppmaning att störa Åkessons valtal i Göteborg om ett par veckor så mycket som möjligt med megafoner och slagord. Vi ska göra det så svårt för någon som vi bara kan, skriver Ung Vänster. Inga rasister på våra gator! Även om motdemonstranterna inte bara kommer från Ung Vänster så har Åkesson ofta velat lägga ansvaret på Vänsterpartiets ledare Jonas Sjöstedt. Se till att dina kompisar håller tyst när vi andra försöker prata. Vi tänker inte störa dig när du pratar. Vi kör. Vad pratar du om? Minskade klyftor? Ja. Jonas Sjöstedt säger att han inte haft möjlighet idag att bli intervjuad för Aktuellt, inte heller på telefon. Men i Sveriges Radio i veckan valde Sjöstedt att inte helt ta avstånd ifrån och fördöma taktiken att störa SDs torgmöten. Det här är polisens sak, menar han. Jag tycker att yttrandefriheten är helt avgörande i ett samhälle. Den gäller Jimmy Åkesson och den gäller också de som vill demonstrera mot rasism. Det är inte så att det är förbjudet att höras på en demonstration, och i slutändan så är det polisen på plats som avgör vad man får göra och inte får göra. Men var går gränsen för hur mycket man får störa ett torgmöte? Om avsikten är att störa ut en talares budskap på ett sådant sätt att budskapet inte går att ta del av, så gör man sig skyldig till brott, störande av allmän sammankomst. Men ni får vara tyst och respektera hans tal, annars kommer vi avvisa er härifrån. Kan man ur er synvinkel säga att det här är ett sätt att använda sin yttrandefrihet, att tuta och väsnas och så mot ett budskap? Yttrandefriheten vid torgmöte är dubbelriktad. Talaren ska kunna få ge uttryck för sina uppfattningar och åhörarna ska kunna ge uttryck för sina känslor i förhållande till det som talaren säger. Och så länge talaren får tala i fred och åhörarnas uppfattningar ges i pauser eller vid andra tillfällen när talaren inte säger någonting, så är det demokratiskt okej. Okay. Jag säger välkommen till Henrik Winge som är presschef på Sverigedemokraterna och Henrik Malmrot som är ordförande för Ung Vänster. Tack. Ni uppmanar alltså era medlemmar att krascha partiet. Varför är det okej att störa valmöten? Ja, nu handlar ju inte här, den här aktionen om att som har inte som syfte att förväga Jimmy Åkesson hans yttrandefrihet. Den här har som syfte att vi ska kunna få protestera mot rasism. Det här har vi gjort i samhället sedan 1930-talet. Vi har gjort det mot Sverigedemokraterna sedan de började hajla på 90-talet. Och vi har gjort det ungefär 30 år. Men det syftet, så, även om inte det skulle vara ett syfte som du säger, så är det ju det som händer. Ni stör så att han inte hörs, så att han blir avbruten. Ja, syftet är att få protestera mot rasism. Och det är vår yttrandefrihet. Men du kan väl hålla med om att ni stör så att han inte kan tala? Nej, syftet är att protestera. Och sen är det ju, ska man följa polisens anvisningar på plats. Tycker du att ni gör det? Ja, det är ju väldigt svårt att spekulera i redan nu. Jag uppmanar det. Du såg ju till exempel här hur han inte kunde fortsätta. Ja, det var inte Ung Vänster som arrangerade den demon. Men jag tycker det är viktigt någonstans att prata om att hur kan man få stå, vad som händer när man får stå oemotsagd och praktisera rasism. Jo, men det vi ser är ju följden i samhället. Ja, då kommer flyktingförläggningar brinna, då kommer synagoger brinna, då kommer moskéer brinna. Vi väntar lite med det. Jag vill bara höra din reaktion på det här. Ja, men det som Vänsterpartiet pratar om här och kallar för yttrandefrihet, det är inte yttrandefrihet, utan det är ju den starkes rätt. Som de pratar om. Menar du då? Den som kan ta sig till ett möte och skrika högst, den som kan vråla mest, det är den som ska höras. Och den ska då kunna överrösta alla Henrik andra. Henrik Malmrot, vad säger du om det? Ja, men jag tycker det är löjligt någonstans att tro att Ung Vänster kan förväga Jimmy Åkesson hans yttrandefrihet. Alltså det här är en människa som kan kalla till en presskonferens med 10 journalister på en timme. Ja, men nu har han ju ett torgmöte där han har rätt att tala. Ja, han har rätt att tala. Och vi har rätt att protestera. Det är vår rätt enligt yttrandefriheten. Men vad är det som ger dig rätt att bestämma vad göteborgarna ska få höra på till exempel? De göteborgare som vill ta del av olika politiker och ta reda på olika politiska budskap för att kunna bilda sin uppfattning inför valet. Varför ska de inte få lyssna på Jimmy Åkesson? Vad är det som ger dig rätt att förhindra göteborgarna att lyssna på Jimmy Åkesson?
De får komma dit och lyssna på Imorgon. Ja, men de kommer inte höra någonting om ni skriker. Nu pratar jag. Då får jag gärna inte bli avbruten. Det här handlar om att vi har rätt att visa göteborgarna att rasism inte är okej. Det handlar om att visa Sverigedemokraterna att rasism i Sverige inte är okej. Och det kommer inte vara det i framtiden heller. Och det tycker jag är någonstans viktigt att ha med sig. Så huvudfrågan för dig är att det här handlar om att protestera mot rasism. Men ja. Vad säger du om det? Att det finns vissa frågor som är så viktiga så att man måste få protestera. Vi har ju demonstrationsfrihet. Ja, men det är klart att vissa frågor är betydligt viktigare än andra. Och de frågorna som det har allra störst vikt, det är ju precis de frågorna som vi behöver diskutera. Det är ju där inga röster får tystas. Mm. Därför att om vi börjar tysta röster till höger och vänster, då kommer vi så småningom att tysta de som har rätt. Mm. Vad säger du om det? Hur kan det gynna yttrandefriheten att ni tystar en röst? Nej, hela vår aktion handlar om att få protestera mot rasism. Vi använder vår yttrandefrihet precis på samma sätt som Jimmie Åkesson använder sin yttrandefrihet. Och det tycker jag är någonstans är det viktiga i det här. Att vi har rätt att få protestera mot rasism för att visa alla de rasifierade människor som bor. Hur menar du att du använder det på samma sätt som Jimmie Åkesson gör? Precis som poliserna sa i inslaget, yttrandefriheten är dubbelsidig. Precis på samma sätt som Jimmie Åkesson har rätt att få demonstrera, så har vi rätt också. Tänker ni svara på samma sätt? Absolut inte. Och skulle det vara någon från vårt parti som beter sig på det sättet, så skulle vi markera starkt mot det. Alltså det är en grundläggande skillnad mellan oss och Vänsterpartiet, att jag skulle mycket hellre vilja leva i ett samhälle där jag inte alltid har rätt eller inte alltid får som jag vill, än ett samhälle där alla måste tycka likadant. Vad tycker du om det? Ja, men det är löjligt att påstå att vi tycker att alla ska tycka likadant. Sen förstår jag att Sverigedemokraterna inte kommer protestera mot rasism. Men någonstans, jag tycker att det här kärnan i det här är ju att alla de människor som möts av rasism varje dag på bussen, på sin arbetsplats, i sitt bostadsområde har rätt att få protestera mot den rasismen som idag Sverigedemokraterna sprider med den politik man för. Och det tycker jag är det centrala här, att vi har rätt enligt yttrandefriheten att protestera. Men finns det inte ett problem med att ni faktiskt gynnar Sverigedemokraterna med det här, på det här sättet? Jag tror inte att folk röstar på det parti man tycker mest synd om. Jag tror man röstar på det parti man håller med om. Vad säger du om det? Ja, men jag måste prata här. Nu har vi pratat om rasism i vartenda inlägg här. Alltså, det där är ju du kallar oss för rasister. Jag håller inte med om det. Vi har fler utlandsfödda väljare än vad ni har, till exempel. Du säger du på något sätt ska påskina att de människorna har fel eller att de på något sätt inte har förstått. Och, jag menar, varför kan vi inte göra så istället? Att alla partierna enas om att vi ska inte försöka skrämma varandra, vi ska inte försöka hota varandra, vi ska inte försöka tysta varandra. Utan vi pratar med väljarna, vi pratar med varandra och försöker förklara om vad vi vill. Och sen så får väljarna så småningom besluta sig för vad de tycker låter bäst och så får de rösta. Varför ska du gå in och försöka tysta och reglera vad folk får säga? Men det här handlar ju inte om att tysta. Det här handlar om att vi också måste få demonstrera mot rasism. För det blir också väldigt konstigt om Sverigedemokraterna får avgöra när man får protestera mot men deras politik. Men vad går gränsen då? För polisen säger ju att man får inte störa så att man tystar dem. Vem är det som ska sätta den här gränsen, tycker du, i så fall? Ja, då tycker jag att det är poliserna på plats som kan göra den bedömningen. Alltså så, jag vet att 2014 så satte polisen bedömningen att Imorgon kunde genomföra sitt tal. Då satte han på sig offerkoftan och genomförde inte det, fast polisen sa att det var okej. Henrik Winge, kan inte vara så att liksom, polisen kan ju inte ingripa varenda gång det blir lite stökigt, lite högljutt, alltså att man får lite. Det är klart att när man är ute på allmän plats och håller politiska diskussioner, det kan bli hetsiga diskussioner och så, och det är ju helt i sin ordning. Men det handlar om är att man kan inte förvägra väljare möjligheten att höra vissa politiska budskap därför att man inte tycker om dem. Jag tror att Sverige skulle behöva mycket fler människor som lyssnar och mycket färre människor som skriker. Jag tror att Ska man försöka driva en valrörelse som fungerar, där väljarna kan ta ställning till vad de olika partierna vill och så, ja, men då måste man också så att säga möjliggöra för alla att tala inför folk. Ni har uppmanat till fortsatta protester mot Sverigedemokraterna på ett valmöte i Göteborg om några veckor. Kommer ni ägna åt det här under fler valmöten under de här veckorna som återstår? Ja, det kan inte jag säga, för jag styr men inte över varje. Ni uppmanar? Från förbundshåll har vi inte uppmanat, men och det är därför. Så jag kan inte säga vad varenda liten förening ska göra. Vi har föreningar över hela landet. Mm. Men det tar inte något helhetsansvar för det. Hur tror du att det här påverkar valrörelsen? Man hör ju hur de släntrar över det här. Men tror du att det påverkar valrörelsen? Det kommer inte påverka oss. Man kommer inte kunna tysta oss med såna här metoder. Tyvärr tror jag att det kan vara många som blir mer ointresserade av politik när det skriks och skränas snarare än diskuteras. Tack så mycket båda två för att ni kom. Tack så mycket. Tack. Så ska det handla om skolan och lärarutbildningen. För det är fortfarande så att många lärarstudenter själva har så dåliga betyg att de ibland har svårt att klara utbildningen. Nu vill flera partier göra det svårare att komma in på lärarutbildningen. Ta till exempel det här, en triangel. Det kan de ju. Men sen när man börjar fråga om figurer som är lite mer svårbestämbara. Till exempel en sån här sak. Det här är också en triangel fast den är väldigt utdragen. Det är sällan de har helt rätt på sådana uppgifter att när man då ska försöka klassificera eller stoppa rätt figur till rätt kategori.
Ja, det är något bekymrad Johan Prytz som förbereder klassrummet för en ny kull lärarstudenter som startar här om några veckor på Uppsala universitets lärarutbildning. Han undervisar studenter som ska bli låg- och mellanstadielärare i matematik. Men det är många av studenterna här som inte klarar utbildningen. Första tentamenstillfället så är det ungefär ofta 50% som blir underkända. Och sen efter om tentamen och så kanske man kommer upp att vi har mellan 60-70% godkända. Och för att komma in på en lärarutbildning krävs att man är behörig och har fått godkänt i viktiga kärnämnen som exempelvis matematik. Och en tredjedel av alla som kommer in tas in via högskoleprovet. Som mest kan man få 2,0 i poäng, vilket ofta krävs till populära utbildningar. Men om det är få som söker kan det räcka med låga poäng. Och statistik från Universitet och högskolerådet visar att de sökande kommer in på höstens lärarutbildningar med ett resultat på 0,05 eller 0,1. Och mer än var fjärde elev kommer in på 0,5 eller lägre. Man vill ju ändå att sina kamrater ska ha utbildning för det och verkligen ha motivation till att plugga och bli en bra lärare för att det ska bli bra för de eleverna som går i skolan. Amanda Vristell läser till lärare på Jönköpings universitet och här har man valt att införa en gräns på 0,8 för att komma in på deras lärarutbildning. Det är ett sätt för oss att försäkra oss om att de som kommer in på lärarutbildningen har de förutsättningar som behövs för att klara av utbildningen. Och även politikerna vill nu höja antagningskraven. Sverigedemokraterna och Liberalerna vill till exempel se en höjd gräns på högskoleprovet på 1,0. Men framförallt vill flera av partierna nu höja betygsgränserna för att komma in på lärarutbildningen genom att exempelvis ändra kraven från ett E i svenska till ett högre betyg. Man måste i det ämnet som man tänker då undervisa i ska man då ha minst betyget B. Och för en grundlärare då så kunde det innebära att man måste ha ett högre betyg i svenska och engelska. Men Miljöpartiet håller inte med om att det behövs högre betygsgränser. Jag utgår ifrån att lärosätena har kompetens att sätta sina antagningskrav på den nivån som passar den utbildningen. Vi har till exempel räknestugor och vi har haft äldre studenter som har haft stödverksamhet med yngre studenter. Tyvärr är det väl så att de här insatserna kanske inte har hjälpt så där jättemycket. Anna Ekström, välkommen ut. Tack så mycket. Gymnasie- och kunskapslyftsminister. Det är ju ganska många av dem som kommer in då på lärarutbildningarna som har under 0,5 på högskoleprovet. Vad säger du om det där? Läraryrket är ett viktigt yrke och det är ett svårt yrke. Och det finns skäl att ställa höga krav på de som kommer ut från lärarutbildningen. Och då är det också skäl att ställa höga krav på de som kommer in på lärarutbildningen. Och det gör vi framför allt genom att ställa krav på vilken behörighet man har. Det vill säga vilka ämnen man har läst på gymnasiet och blivit godkänd i. Och kanske också vilka betyg man har med sig från gymnasiet. Men vad tycker du om då att så pass många har så dåligt resultat på högskoleprovet och ändå kan få bli lärare? Mm. Nu vet ju inte jag vad det som ligger bakom. Det skulle ju kunna vara så att några som har skrivit högskoleprovet med väldigt svaga resultat vet att de kommer att komma in på lärarutbildningen eftersom de som är behöriga i stor utsträckning kommer in. Men samtidigt så finns det nog skäl att fundera över det här. Och jag vet att det finns flera högskolor som har ställt krav på särskilda poänggränser i högskoleprovet. Och det är också någonting som har möjliggjorts sedan regeringen har gått fram med en ändring av tillträdesreglerna till högskolan. Så du är missnöjd med att det ser ut så här? Jag är ju missnöjd med att det är så få som söker till lärarutbildningen och att vi har en så stor lärarbrist. Och jag är också väldigt medveten om att ska vi komma till rätta med lärarbristen som är svensk skolas kanske största och mest akuta problem just nu, ja, då måste vi faktiskt inse att det inte finns några genvägar. Då måste vi se till att människor vill bli lärare, att människor som är lärare vill stanna kvar i yrket och att lärare som har slutat ska återvända. Och det kräver många insatser. Men nu är det ju ändå så då att människor som inte har särskilt bra betyg, inte särskilt bra resultat på högskoleprovet faktiskt får påbörja den här utbildningen. Vi hörde den här läraren som sa att 50% ofta inte klarar första tentan.
Det gjorde mig alldeles chockerad. Alltså, är det inte ett slöseri att låta de människorna ens påbörja den här utbildningen? Ja, det är en väldigt olycklig utveckling att det är så få sökande till lärarutbildningen så att väl, i princip alla som är behöriga och som söker kommer in. Regeringen har vidtagit en hel del åtgärder och det här är ju ett gammalt problem att vi har en så stor lärarbrist. Det är också ett gammalt problem att vi har såna genomströmningssvårigheter på högskolan. Och från dag ett har vi jobbat med det här. Bland annat så har vi ju satt igång med ett arbete för att få ett antagningsprov. Det vill säga att högskolorna har prov med eller kollar vilka elever som söker och gör särskilda prov med dem. Så gör man i Finland och det har nått goda resultat där. Det är ett gammalt problem som du säger. Ja, men ni har ändå haft 4 år på er. Varför har ni bara satt igång liksom att testa olika saker? Varför har ni inte sett till att det ändras? För det första så gäller det. Det tycker jag vi har lärt oss under de senaste åren i svensk skola. Att ska man genomföra förändringar, ja, då ska de vara genomtänkta och genomarbetade. Vi har sett alldeles för mycket väldigt snabbt genomförda förändringar i svensk skola. Men här handlar det om vilka som antas till utbildningen. Men om jag då får fortsätta så är det så att vi har ju dessutom, förutom det här antagningsprovet som vi har bett universitets- och högskolerådet att ta fram efter en försöksperiod med en annan sorts antagningsprov, så har vi också bett universitets- och högskolerådet att titta på ifall det behövs särskilt höga betyg i vissa ämnen för vissa lärarutbildningar. Det är ett sätt att se till att de som kommer in har större möjligheter att klara utbildningen. Och sen, vilket är väldigt viktigt, lärarutbildningen har under en lång rad av år haft man jämför med när jag och min generation gick på lärarhögskolan, då var det mycket mer undervisningstid på lärarutbildningen. Det har blivit mycket mindre lärarledd tid och där har vi satt särskilda resurser, 900 miljoner, till att se till att högskolorna verkligen kan ge en god undervisningskvalitet till de som ska bli lärare, för det är ett svårt och viktigt yrke. Du, vi såg här inslaget att Liberalerna och Sverigedemokraterna då, de vill att det införs en tydlig gräns, att man måste ha 1,0 på högskoleprovet om man söker in den vägen. Varför vill inte ni att man inför en sån gräns? Ja, vi vill att det ska vara möjligt för högskolan att sätta en sån gräns, men det som vi tror är mest effektivt, det är om man kan få tillstånd en gräns som handlar om vilka betyg man har med sig från gymnasiet. Det är nämligen så att vi har en hel del forskning och studier som visar att gymnasiebetygen är ett mycket bättre prognosinstrument för hur det ska gå när man sen läser på högskolan för att bli till exempel lärare. Men jag vill också betona att ska vi klara det med lärarbristen, då måste det också vara väldigt attraktivt att vara lärare. Och då måste vi se till att det finns goda resurser till lön, arbetsmiljö och att lärare får ägna sig åt undervisning. Och det kräver att vi satsar på skolan och då måste satsningar på skolan gå före till exempel skattesänkningar. Mm. Ja, vi får se när det här förändras. Tack så mycket för att du kom hit ikväll. Nu ska det handla om Kinas expansion i världen. I Australien är kineserna på väg att bli största utländska markägare. Mycket på grund av den kinesiska medelklassens nyväckta intresse för lyxiga viner och biffar. Men Kinas påverkan kan bli större än så. En australisk professor i etik hävdar i en kontroversiell bok att landets hela demokrati hotas av det kinesiska kommunistpartiets inflytande. Rob Lennon på ekologiska Gundui Farm driver Wagyu-jorden till en ny hage. Trots att fet biff inte är så populärt här har den asiatiska rasen ändå snabbt blivit en av Australiens största. Nu säljs rekordmängder biff för 3000 kronor kilot till Kina. Well, our next door neighbor was a Wagyu producer and he got us into that. I was particularly taken by the flavor. It's been a fantastic industry to be in and it's high quality product. Har Kinas inflytande oroar på en rad områden. Nu är man också på god väg att bli den största utländska markägaren här i Australien. Och nu stöps faktiskt hela landskapet om för att Kinas växande befolkning ska klara både efterfråga på vin och på biff i framtiden. Men nu vill regeringen begränsa utländskt ägande. Droppen var när ett kinesiskt bolag köpte in sig i rekordstora S. Kidman Estate som utgör 2,5% av Australiens jordbruksareal. Det motsvarar 3 gånger Sveriges totala jordbruksyta. I think there is legitimate concern because we can't be sure that ownership of that agricultural land won't be used for geopolitical purposes rather than simply commercial ones.
I sin bok Tyst invasion beskriver professor Clive Hamilton också flera skandaler där rika kinesiska affärsmän betalat miljonbelopp till politiska partier och uppmanat och skrämt kineser i Australien att driva en mer Kinavänlig politik. The Chinese Communist Party has a consistent, systematic campaign to influence Australia's elites. The goal in the medium term is to shift Australia away from the American alliance and in the longer term to essentially turn Australia into a client state of the People's Republic of China. Inget förlag vågade ge ut boken först, men den blev en oväntad bestseller, om än kontroversiell. Australiens rasdiskrimineringskommissionär oroas över språket i boken och i den pågående debatten. I believe we can have a mature debate about foreign influence without having to resort to such inflammatory and divisive rhetoric. This image or idea of Australia being overrun or swamped or invaded, the kind of language that has been used in the past by people with anti-Asian and anti-immigration sentiments. Men Clive Hamilton menar att han är noga med att skilja på den kinesiska regimen och på vanliga australier med kinesiskt ursprung. Around 5% of the Australian population has Chinese heritage, and many people in Australia are very reluctant to criticise what the Communist Party is doing in this country because they are afraid of being accused of xenophobia. På Gundui Farm är Rob Lennon positiv till den stora handeln med Kina, även om markförsäljningarna oroar honom. The fact that the land is being used for this is I think not a problem really at all. What does concern me is the amount of land that's being purchased by overseas interests, that doesn't help the country long term at all. Ja, då har det blivit dags för vädret här hemma och vi är ju halvvägs in i augusti nu. Vi går mot mörkare tider, Nils. Ja, det stämmer. Här ser vi hur mycket kortare dagen har blivit sedan sommarsolståndet. Och mest påtaglig är den här förändringen i norr. Kiruna har förlorat 6 timmar, kan jämföras med Malmö som bara har förlorat 2,5. Men det är också i norr som man har mest att ta av. Och just nu så är ju dagen ungefär lika lång vart man än bor. Någonstans mellan 15-17 timmar. Och imorgon så kommer vi inleda dagen med ganska så molnigt väder. Torsdagen bjuder på allmänhet ganska så mycket moln. Kanske lite så sensommarkänsla eller lite höstkänslor redan nu eventuellt. Kommer vara lite disigt och dimmigt i sydväst. Här kan det faktiskt också förekomma lite lättare duggregn under morgontimmarna framförallt. Man behöver nog inget paraply för det här, men i norr, till exempel i Kiruna, så kommer det passera något litet regnområde. Här kan ett paraply vara behändigt. Fram på dagen så kommer molntäcket att luckas upp lite grann i alla fall. Och i Östersjölandskapen kan ju då temperaturen stiga ganska så bra. Det är varma luft som hälsar på oss tillfälligt och vi kan faktiskt få hög sommarvärme. Temperatur kring 25 grader alltså. Annars så kan det också bli en del sol längs Norrlandskusten. Men i väster så är det täta moln. Och det är också här som det kan förekomma lite lätta regnstänk under dagen. Men det mesta av regnet håller sig över Norge eller över fjällen fram till kvällen i alla fall. Och i övrigt sker inte särskilt mycket. Men sen kommer den här kallfronten att passera österut. Och då kommer det också kunna bildas en del åska. Speciellt då i Sydsverige. För i Norrland så kommer det mesta av regnet att fastna i fjällen. Så det kommer att vara väldigt, väldigt splittrat det som passerar österut över Norrland. Men i övrigt så kan det vara lite kraftiga skurar då som sagt. Och samman med en kraftiga skurar så kan vinden också tillta och bli ganska så byig. Och nu ser vi ju att det är svalare luft som följer den här kallfronten. Och kikar vi på lördagen så har vi temperaturer som bara i söder åker upp över 20-graders-strecket. Annars är det ganska mycket moln och vi har ytterligare en kallfront som ska passera. Så det är ganska så ostadigt väder just nu. Ganska så beskedliga temperaturer eller ganska normal temperatur för att vara så här i augusti. Slutet av augusti. Och sen så ser vädret ut att fortsätta på ungefär samma bana i nästa vecka. Så vi ser inte att de här 30 graderna kommer att återvända i alla fall. Tack så mycket, Nils. Nu är det dags för kulturen. Precis, exakt. Och vi börjar med att fördjupa oss i ett nyord, ett sånt som kan göra hela meningar